Jag vet inte. Det är inte så jävla lätt att planera. Men det handlar inte om att jag inte vill bo med dig. Kan inte jag bara ringa dig sen? Ett. Två. Så, nu kör vi. Va? Du kan inte ha den i vänster. Jag är vänsterhänt. Jag kommer ju missa. Amen. Men det är ju fusk. Men vad tycker du vi ska göra då? På båda mitt hand. Okej. Nej, det här funkar ju inte alls. Och det är Staffan! Staffan! Okej, nu kör vi. Nej, det gör vi inte. Det funkar ju inte. Så nu vill du inte göra det här längre? Nej. Jävla typiskt dig. Vad fan menar du med det? För det första, den där gången vi skulle bygga flotten, vad hände där då? Vi hade ju bara inte tillräckligt med plankor. Så du skulle ha fixat, ha? Och vi ses typ aldrig då, vi åker alltid i sista sekund. Ja, men det är inte så lätt att veta. Och mina pengar som du lånade då, de har inte sett röken av. Ni då? Missperfekter. När började det här handla om mig, va? Ni är väl inte så jävla bra ni heller! Förlåt. Ja, du gjorde det. Förlåt. Du gjorde det faktiskt. Ja. Du slutförde äntligen någonting du påbörjat, Vilma. Vad skönt det känns. Ja, visst gör det. Jag vet vad vi ska göra. Vi ska bygga klart den här plotten.